Plot. Ett. Två. Kör. Nummer två, walk out. Kvickast från början och tar ledning före 3SP Randy Girl. Sedan nummer fem, Harvesting Time. Galopp för nummer fem, Harvesting Time. Vi har haft markförlust också för nummer åtta, Salt Seawater. Första kurvan leder nummer två, walk out. Närmast följer nummer 3SP Randy Girl. Tredje häst är Hulk Boko. Utvändigt är nummer fyra, Illuminati. Har i rygg nummer 11, Iron Man Pili. Där finns också diskvalificerad nummer 8, Salt Sea Water och Hans Andersson. Första 500 meter är en 20,9. Leder gör nummer 2, walk out. Första häst i andra spår nummer 4, Illuminat. Ledare nummer 3, SP Randy Girl. Sedan 1, Hulk Boko och 11, Iron Man Pelini. Utvändigt är nummer 5, Harvesting Time. Fjärde par invändigt. Nummer 12, Empty Lukic. I andra spår 10, Rio Endemil. Har det rygg 9, Engenito. Längre ner invändigt 6, Ötzil. Och så avslutar nummer 7, Panten Tankeray. Men det är två walkout som är i ledning. Ny galopp för 5, Harvesting Time. Samtidigt som man når varvet på 1.17,9. In på slutvarvet har nummer 2, walkout. Någon längd till 3SP Randy Girl och 4 Illuminat. Sedan ett diskvalificerad nummer 5, Harvesting Time och Johnny Taktor. Rio Endomil. Sedan 6 Ötzil, 9 Engin Nitro och 7 Quantum Tankeray. Ut på sista bortre långsidan leder 2 walkout före 4 Illuminati. Framme som tredje häst 11 Iron Man Pelini. Mitt på långsidan 2 walkout med nummer 4 Illuminati på utsidan. Tredje häst 11 Iron Man Pelini. Framme som fjärde är ett Hulk Boko. Det är 500 meter kvar. Leder gör nummer 2 walkout. Tar utvändigt nummer 4 Illuminati. Liten lucka sedan till nummer 11 Iron Man Pelini. Fjärde häst är ett Hulk Boko. Femte 12 MT Lukic. Sida vid sida då drygt 300 meter kvar. Två walkout och nummer 4 Illuminati. Här kommer också nummer 11 Iron Man Pelini. In på upploppet. Två walkout, 4 Illuminati. Så kommer också 11 Iron Man Pelini. Fyra Illuminati med litet övertag i andra spår. Här kommer 11 Iron Man Pelini. Fyra Illuminati, 11 Iron Man Pelini som är på väg att koppla greppet kort före mål. 11 Iron Man Pelini. Grattis Peter. Tackar. Iron Man Pelini har kommit igång lite sent, men nu bör han ta igen lite. Ja, det har varit en riktig problemhäst och jag hade gett upp med honom för ett år sedan, men ägarna ville fortsätta och vi har kämpat vidare och nu har vi fått lite utdelning också. Mm, för nu så tar han för sig ordentligt. Ja, han är relativt fräsch för dagen och då finns det en del kapacitet, det visar han absolut. Mm, bra lock av dem här nu också. Ja, vi fick allt serverat så det var väldigt tacksamt. Och hej vad det går skulle jag vilja säga, förra veckan var ju fantastisk. Ja, det var det och allra helst helgen ju. Så ja, man får nypa sig i armen emellanåt och njuta av situationen för det ska mycket till att det klaffar så, men nu har du gjort det och vi får vara glada för. Mycket pengar att köra om för dig nästa helg i Stockholm. Ja, vi är med båda de stora finalerna med 3 hästar där och så det är stimulerande. Härligt. Vinner du något med lopp idag förresten? Jag har ju New Moon Pelini, Legend Brodde framför allt. De är ju med i segerresonemanget och ja, jag har lite förhoppningar, absolut. Grattis. Tackar. Ska jag byta ett ord med ägaren också, som inte gav upp med hästen. Nej, precis. Det ska man aldrig göra. Vad heter ni? Jag heter Helene Wannehag. Ja. Du gav inte upp som sagt. Nej, Peter vill ju, men nej, jag tyckte att nej, Peter ska inte alltid ha rätt. Nu sköter han sig bra hästen. Ja, jättegod. Du har börjat jättebra ju. Stort grattis. Lycka till framöver. Tusen tack. Iron Man Pelini, jag har precis vunnit IFK Malmös lopp. Jag snart segrefilera med Peter Untersteiner.